Va? Här var ju... Får jag bada bastu med dig eller? Ja, om du vill. Kul, jag ska klara min naken. Öppna fönstret. För fan! Vadå? Va? Va? Sitter du här och andas in pulsvätsnoten? Man vänjer sig med lukten till slut, herregud. Vad i helvete gjorde min gubbe? Nej men alltså min gubbe började fucking klättra upp på en jävla pall. Alltså det här animation att han klättrar sig över liksom. Ja men det var helt värdelöst. Vad fan ska man göra? Vem är värdelös? Min gubbe här, han bara började klättra liksom på en jävla stol. Men det laggar ju. Vad är det för spel då? Det är Black Ops 3 just nu. Shit. Ja, men det vill lagga. Jaha, fy fan. Ja. Ren skit alltså. Jag har bott i 5 år, det laggar ibland där också. Ibland dök gubben, min gubbe upp i golvet bara. Man såg halva gubben i golvet. Ja, jo, det händer här ibland också. Ja, precis. Man bara, jaha, vad ska jag ta vägen nu då? Ja, men här är liksom, man ska precis skjuta någon liksom. Och sen bara... Hur många är inne på golvet? Men det är inte så det funkar riktigt här på... Det är inte World of Warcraft. Det är inte det? Nej. Nej. Nej, nej egentligen då. Jag slutade ju med det 2010 och det är 6 år sedan. Så det är liksom... Jag har förbättrat allt. Ja. 6 år sedan måste jag börja där för någonting. Ja, men det är ju inte samma utgivare. Men nu springer han ju bra, eller? Ja, nu springer han bra. Eller fyller du på det bara för att du dör, eller? Nej, för det var det du... Jag skriker ju inte liksom hela tiden. Du skyller på det när du dör alltså. Är det så? Ja, då säger du bara. Oj då, det laggar. Jag dog, jag vet inte fan hur det gick till. Nej. I själva verket sitter du då och surfar. För du sitter och surfar och snackar med brudar. Ja, det är helt galet. Samtidigt som du spelar. Ja. Ja. Men det är bara att skylla på lagget så ordnar sig allting. Ja, då tror alla på en liksom. Ja, det... Precis. Det är som, aha, jag förstår blame liksom. On lag. Blame on lag, precis. Ja, det är bra grejer. Sitter ett dugg, jävla om lag. Men det laggade ju inte, det var ju att han klättrade upp liksom, helt i onödan. Du har alltså 100-100 Men det har inget med internet att göra, det har ingenting med det. Det har inte med Lina att göra. Det har ingenting med Lina att göra, den har du satt upp jättefint. Ja, den är bra, men det är spelet alltså som är interrupt. Ja, precis. Connection interrupted. Ja, jag tycker det är vackra bilder. Va? Det är vacker natur. Ja, det är absolut. Ja. Men det är väl för att det ska vara mer barnvänligt. Ja, men du kanske får ett nytt spel imorgon då? Ja. Som alla andra spelar. Ja, men nytt spel imorgon, ja. Oj. Vad heter det? Vad heter det? Fäbojäntan, vad ska det betyda? Det är en gammal porrfilm. Gammal porrfilm från 70-talet. Jälar, ja. Kan du inte visa det? Finns den? Har du en? Ja, finns det någon dålig kopia? Har du någon dålig kopia? Nej. Fan. Jökar med farlig porr. Jökar med farlig porr, what? Jävla legend. Fan. Porrfilmer på 70-talet, shit. Ja, Fäbojäntan. Ja, jo. Det var därför jag blev känd, för att hon är en stor jävla farlig korv, så att hon måste göra det. Nej, fy fan. Okej, godnatt.